Kritik mot Jenny Strömstedt efter händelsen i Nyhetsmorgon, tittarnas ilska. Kritiken mot Jenny Strömstedt väller in. I vanlig ordning var det dags för helgen att starta med Nyhetsmorgon. Denna lördag stod Jenny Strömstedt vid rodret och guidade tittarna genom de olika inslagen som visades på tv-skärmen. Kritiken mot Jenny Strömstedt. Men det var inte bara glada miner från tittarna efter ett av inslagen. Det var när kocken Fredrik Eriksson var på plats i studion för att laga mat som många i tv-publiken reagerade kraftigt. I kommentarerna på TV4-programmets Instagram är det några av tittarna som uttrycker ilska över Jenny Strömstedt, då de anser att hon inte lät Fredrik prata färdigt under inslaget. Snälla Jenny, försök att låta andra få prata färdigt. Jag vill hemskt gärna få höra vad Fredrik säger när han lagar mat. Du avbryter honom mitt i meningar gång på gång med onödiga kommentarer, skriver en person och fortsätter. Han säger tom själv det jag skulle säga var men inte heller då fick han prata färdigt. Det han visar för oss är mer av intresse än vad du tycker är gott. Titta gärna tillbaka på denna del så förstår du säkert vad jag menar. Så jobbig. En annan menar att det hela var otrevligt. Rätt otrevligt med programledare som pratar med mat i munnen, Jenny är värst. Kan även sätta i halsen mitt i sändningen. Så jobbig, skrev ytterligare en.